kom ett. Ja, en motion här, ja. Motion från Mats Överfjord om fördelning av ansvar och befogenheter för verksamhetslokaler. Och det beslutet som kommunstyrelsen har till fullmäktige är att anse motionen besvarad. Mats Överfjord, det är roligt att få det. Presidium, ledamöter, åhörare och press. Jag får inleda med att tacka förvaltningen för den välvilliga inställningen till motionen. Och man har tolkat rätt. Det handlar om att skapa incitament för att få en effektivare hantering. Men det handlar också om att kostnaden ska bli för olika verksamheter ska bli jämförbar med andra kommuners motsvarande verksamheter. Då det är svårt att få en rättvisande bild om man har stora lokalkostnader som ligger extra på verksamheten. För lärarna tror jag är 37 000 per elev och det blir svårt att jämföra våra utbildningar med andra kommuner när vi har så stor del av fastighetskostnaden som ligger. Tack! Du har inget bifall till motionen eller någonting där? Nej. Okej. Kan fullmäktige besluta att anse motionen besvarad? Nej.